Det ringer och hör sig. Jag skulle faktiskt prata om precis det här, nämligen vårt tema. Jag vill vara din mobil. Vad har mobilen gjort med våra liv och framförallt våra relationer? Många har mer kontakt med sin mobil än med sina nära och kära. Vad får det för konsekvenser? Idag ska vi prata om det som ligger ännu längre fram i tiden, nämligen artificiell intelligens och robotar. Kan en robot ersätta den här mobilen som man går och bär på hela tiden? Och då har jag bjudit in en robot som kanske är en framtidskompis, inte vet jag. Det här är Furhat. Välkommen, hej! Hej Malou. Trevligt att träffas. Jag är Erik, en social robot från Furhat Robotics. Jag är utvecklad för att ha konversationer med människor på samma sätt som ni gör. Genom att uppmärksamma och delta med personerna i min omgivning. Sociala robotar är ett nytt typ av interface som kan användas i situationer där teknologi kan nå ut till mer personer genom att bli mänskligare. Vill du se vad jag kan göra? Ja. Vi kan försöka lära oss lite ryska om du vill. Okej. Okay. Okej. Okay. Då ska du få träffa min vän Julia. Hon är bra på ryska. Hej Malou, jag är Julia. Idag vill jag lära dig hur du kan introducera dig själv på ryska. Säg efter mig. Привет, меня зовут Мало. Привет, меня зовут Мало. En gång till. Säg efter mig. Привет, меня зовут Мало. Привет, меня зовут Мало. Du behöver nog lite mer träning, ja, men det tar vi till nästa lektion. Ja, tack så mycket. Vad tyckte du om min vän Julia? Ja, men hon inte var för sträng. Ja, lite sträng tycker jag hon var. Men jag tänkte tack fråga... Tack för att få träffa dig, Malou. Se fram emot nästa gång vi träffas. Tack själv. Jonas Beskow, du står här utanför bilden. Varsågod och kom in. Du är professor i talkommunikation. Det här blir alltid lika. Man skrattar mycket när det här i såna här situationer. Men det här är ju framtiden antagligen. Ja, alltså... Talteknologi i största allmänhet har ju verkligen exploderat senaste tiden. Och ja, du har ju till exempel en sån här smart högtalare här som blir mer och mer populär. Ja, som man också kan använda på det här sättet. Och Siri vet ju alla vad det är som har en sån här mobil. Precis, så att vi ser den här tekniken komma. Och det man saknar mycket i den här tekniken, det är ju just det vi vet är den äldsta och bästa formen av kommunikation, med ansiktet som vi är liksom präglade av sen... Ja, sen stenåldern. Och det är ögonen och... Ögonen och mimiken och allt det här spelar en oerhörd roll då när vi kommunicerar mellan människor. Så att det är ju det som är tanken med den här roboten, att vi vill dra nytta helt enkelt. Men du har varit med, du är på Kungliga Tekniska Högskolan här i Stockholm och så har du varit med och utvecklat den här för att roboten. Men fortfarande är det en robot rätt mycket. Inga armar, den är lite ryck i rörelserna. Mm. Hur långt kommer man kunna gå till att närma sig mänskligt rörelsebeteende? Ja, alltså rörelsebeteendet tror jag kan absolut bli ännu mer mänskligt och vi kan, jag tror bara vi kommer se mer och mer naturliga beteenden och det behöver inte vara så att man måste göra robotar som är så lika människor så att man förväxlar dem med människor, men just att man kan få samma effekt av kommunikationen, just att man kan anspela på det vi är präglade på att reagera på, just ansiktsuttryck. Och, nu ser jag här att förut följer mig med ögonen. Och, ja. Och det är sådana saker som är viktiga för att man ska börja. Ja, det är viktigt att man etablerar en... Men då tänker jag också på, redan idag används den här va? Ja, det gör den. Jag hörde någonstans att man använder den i anställningsintervjuer. Precis, det är ett av användningsområdena som vi tittar på nu. Hur man kan då helt enkelt genom att använda en robot komma bort ifrån många av de fördomar som kan ligga som ett filter när, ja, i mänskliga intervjuer. Så att det är en intressant tillämpning. För då har man på något sätt tagit bort ett antal osäkerhetsfaktorer. Hur bra man är i kafferummet har försvunnit. Mm, precis. Sådana här känslomässiga bedömningar. Ja, men precis. Mm. Ja, väldigt spännande. Du, tack för att du kom hit och visade upp den här roboten. Och tack för att du kom hit för att... Välkommen tillbaka. Nej, jag var trött på det här nu.